Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Jag har ju inte lagt upp på ett tag, men jag tänkte att jag skulle göra en liten comeback. Ja, jag tänkte börja filma igen. Jag tänkte i alla fall börja med månadens glossybox och ja, decemberboxen. Jag har redan öppnat den och sådär, men jag tänkte att det blir en bra startvideo för framöver, eller till längre fram eller någonting. Och min hud har ballat ur, så under mitt smink är jag knallröd, typ. Jag tror jag måste kontakta läkaren, för det blir liksom inte bättre. Och det har gått ungefär en månad sedan jag fick reaktionen, så... Men jag tänker ju att det bara, men det blir bättre. Men det blir det inte. Så nästa steg är väl att kanske kontakta läkaren. Men vi kör igång. Månadens glossybox. Och glöm inte att prenumerera. Och jag länkar ju givetvis glossybox i beskrivningen. Och månadens box var ju sjukt fin. Den plåt. Och ja, jag har ju öppnat den en gång. Jag tänkte jag visar er den då. Och så ser den ut inuti. Första produkten är en sån här roller som har typ lavendel. Deep relaxation. En liten fondur. Ja. Ingenting för mig. Och sen var det en liten handgel från Dax i hallon. Ja, kan vara bra att ha kanske, men jag har några stycken. Så jag behöver inga fler. Och jag har jättemycket smink och en haul. Och så väntar jag på... vad heter det? Ja, en beställning från Makeup Mecca som är försenad. Men det är på grund av Early Bird. Så jag har ganska mycket som jag kan visa er. Men jag vill få bukt på mitt ansikte, så jag hoppas på efter... ja, antingen att jag ringer läkaren eller efter 9 år att jag kanske kan komma igång lite bättre med att prova smink och sådär. Så just nu kanske det blir lite hudvård och unboxing och haul och sånt där tills jag har fått bukt mitt lilla ansikte. Ja, nästa produkt, åter till Glossybox, är en pensel ifrån Spectrum. Ska vi se. Den ut. Det är väl en blending brush. Mjuk och härlig. Nästa är en skrubb från Dr. Botanicals. Och jag tror just att det är skrubb och kombination med lite annat som har förstört mitt ansikte. Så kommer inte använda skrubb nog mer. Och sen en liten ett schampo från Wild Science. Lite tråkigt att man bara får schampot, men ja, så kan det vara. Och så sista produkten, en liten ögonskuggspalett från Gosh. Då är det Purple Sky heter den. Ja, så det var väl månadens lilla glossybox. Och det, jag kommer behålla tre produkter. Och resten får gå till någon annan. Så är det. Men ja, tack för att ni tittade. Och jag ska försöka lägga upp fler videos. Och även när jag testar lite längre fram.
Så får du ha det så bra. Så ses vi med nästa video. Hej då!